Hashtag Jonas. Farbror är snart full. Vad var det då? Titta, smygreklam för Stella och Budweiser. Bud Light. Bud Light Lime. Nej, ingen lime. Volvo. Var har vi en Volvo? Alltså valpen, ja. Ja, filmen. Jimmy, är du med fortfarande? Yeah, I'm on the railing kom så vi fick skugga, det var bra. Jävlar vad bred. Nej, bra. Jep. Ja, den var riktigt fräck. Bred som satan också. Well. Yeah. Jonas. Han var kvar. Den var. Jag tror att Ken Block var nog där och kameran. Han är så jävla dryg. Svin i helgen. Japp. Ja, jag ser. Är det inte Torettos bil han kör? Ja, så kan man också göra. Tvätta bara halva bilen. Mike. What day is? It's hump day. Jävla kö det var här då. Någon som ska skriva autografer kanske? Vi smygtitta lite här. Se om vi kan känna igen någon. Kändis. Aha, man snurrar tydligen på någon hjul där bara. Nej, det var jag snurrar på någon hjul bara. Snurrar på ett hjul? Mm-hmm. Mm-hmm. Jag vill också snurra på ett hjul. I can scratch your balls. Har ni några önskemål så får ni gärna säga till. Vad vill ni se? I tried to mix and match. Som sagt, vi kör hela dagen ute idag och sen imorgon börjar vi inomhus. Nej, vi behöver inget passerkort för att vara här. Alla är välkomna in här. När du ska in däremot så måste du ha det.
vi fälgar för runt 75 000 kronor styck. Helt galet. Fan, för en fälg här får du en 740 med D5 i Sverige. Fräckt, va? Jag fixar det, draken. You do? For sure. I can help you with that. Using Angelbacks now? Yeah. Oh, yeah. But if you give me some, I use it on first. Mm-hmm. Let me know. Of course. Thanks. Lackeringen var ju dock långt ifrån bra. Jösses. Har vi några stjärnornas krig intressanta där? Det är Darth Vader. Okej. Hoppio. Draken vill se Mustangen. Darth Vader. Ska vi jobba oss bort mot passen eller? Kan vi göra. Ska vi ge ett nytt försök att få ut våra pass. Det var vansinnigt mycket kö förut när vi skulle hämta dem. Ja, måttliga. Kickstart my heart. Bara ingen skit. Close it off.
Är du med i matchen nu då, Draken? Här kommer det lite. Ja, den var brutalt jävla låg. Och en 12, 14, 16 kanske. Hej Susanne. Susanne Barskog. Hej Susanne. Fröken Barskog. Ja, kickstart med heart. Ja. Jag gick på trum och kickstart. Jävlar, vilken berg. Det är jävlar. Snyggt. Vad är de andra nu då? Fan, de är långt där nere. Concrete, do your job. De har inte lärt sig någonting. Kolla deras hemska väskor de går med. Meguiars. Ja, de växer upp dem med snart. Hoppas få några fina väskor istället. Ja. Det var dåligt. Vi vill vänta på de här väskorna. Men Jonas var ju här nyss. Jonas! Farbror. Det är som att hålla reda på ett litet barn när man ska gå med Jonas. Här kommer farbror.